Sverigemästarna presenteras i samarbete med jokersystemet.se. Öka dina chanser att vinna på Stryktipset. Hej och välkomna till ett nytt avsnitt av Sverigemästarna. Vi är tillbaka i studion och vi ska snacka svenskar inom europeisk fotboll, men framförallt allsvenskan. Med mig här i studion är Niklas Andersson. Tjena. Är allting bra med dig? Allt är bra med mig. Jag har varit i Göteborg i veckan och tittat på fotboll. Det borde glädja dig. Jag bodde inne i självaste arenan, Serneke Arena. Jättefin arena i Göteborg. När man drog bort gardinen från hotellrumsfönstret, vad såg man då? Jo, en 11-mannaplan inomhus. Kan man sova godare än så? Det är väl perfekt. Det är perfekt. Hur gick det med fotbollen? Gick det bra? Det gick ärligt talat sisådär. Våra små grabbar brukar vara ganska bra, men de är inne i en liten formsvacka för tillfället. Vad ser man? Vi har också med oss Daniel Olenklint på länk som vanligt på Skypen. Är allt bra med dig, Daniel? Allt är bra här nere i Skåne. Har du njutit av mycket god fotboll senaste veckan? Absolut. Så sent som igår var det ju Europa League och vi kommer väl att prata mer om de matcherna, bland annat Malmö ju vidare. Ja, vi kan väl börja med det och vi kan ju då se två svenska lag som spelar Europa League kval i veckan. Djurgården tittade du på. Vad tycker du om Djurgårdens prestation där? Djurgården spelade väl rätt okej. Okay. Man gjorde en hygglig match mot Cluj då, rumänskt duktigt erfaret internationellt lag. Djurgården åkte på 0-1 i början på andra halvlek, en fast situation som man hade pratat väldigt mycket om innan hur man skulle undvika att släppa in mål på. Hamnade underläge 0-1 och från och med det så hade man svårt att skapa målchanser. Det blev ju mer och mer bollinnehav Djurgården med tanke på resultatet. Men spetsen saknades, udden saknades och jag tyckte man kunde se att Cluj var en klubb som har mer internationell erfarenhet, kändes tyngre hela tiden och jag tycker det var rätt lag som gick vidare. Var det rätt lag som gick vidare också när Malmö spelade sin Europa League-match, tycker du, Daniel? Ja, det kan man lugnt säga. Lokomotiva Zagreb var bland det sämsta jag har sett på den här nivån. Malmö utan AC, utan Toivonen, vinner med 5-0. Det kunde bli ännu mer. Det var en mycket märklig match. Jag hörde ju också efteråt på presskonferensen så kom ju tränaren till Lokomotiv och sa att Malmö var något av det bästa han hade sett. Och det var helt otroligt vad han var bra. Man undrar ju i sin stilla sida nästan, ville Lokomotiv ens vinna det här? Det var ju en mycket, mycket tam insats. Så det är ganska svårt att dra ut allt för höga växlar från Malmös prestation då för fortsatt Europaspel, eller? Nu ska man ju möta Granada då i playoffet när det avgör om man kommer in eller inte. Granada som ju faktiskt märker nog leder spanska ligan. De har ju bara spelat två matcher. Men Granada av alla lag har lyckats vinna båda. Det är ju inget superlag så självklart har ju Malmö en ganska bra chans här ändå, det får man väl säga. Vad bedömer du chanserna för Malmö att ta sig vidare från nästa match, Daniel? Ja, jag är mer pessimist än Niklas där. Granada har gjort det riktigt bra här nu, framförallt förra säsongen och inlett bra även jag som Niklas var inne på. Spanska ligan är ju mil bättre än allsvenskan så att jag håller Malmö som en klar underdog i det mötet. Många som följer fotbollen tycker det är roligt att höra hur det går för våra svenska spelare i utlandet. Och en spelare som fortsätter att sticka ut mer än någon annan, det är Zlatan Ibrahimovic. Har det hänt något eller vad säger du? Zlatan är ju alltid i snacket, men den här veckan slår han väl ändå alla rekord. På söndagen så gör han 2 mål och är fullständigt outstanding i Milans ligapremiär. På tisdagen blir han huvudperson i Olof Lunds nya bok där han utmanas som en mångårig mobbare i landslaget. Och på torsdagen igår så visade det sig att han har corona. Oh my god, det där är svårslaget, till och med Zlatan måttmätt. Jag såg en tweet där han sa att corona utmanar mig, bad idea. Är det så här, kommer han fortsätta så här länge till, tror du, Zlatan? Vad tror du, Daniel? Ja, men vilken trippel som Niklas är inne på där. Det är ju stökigt till med för att vara Zlatan Ibrahimovic. Jag måste dock påpeka en sak till där. Han var fruktansvärt bra i söndags. Jag vet inte när jag såg Zlatan så här stark, snabb. Spänstig. Han var helt outstanding där mot Bologna och om nu inte corona sabbar formen totalt så kommer Zlatan att få ett väldigt bra år, säger jag. Mycket, mycket imponerande. Om ni bara ska följa en person på Instagram eller Twitter så tror jag ni borde börja följa Gary Lineker ändå. Den engelska gamla storspelaren, han hade en liten rolig kommentar här sammanhanget också. Han säger, för en gångs skull så måste jag rikta mina tankar och beklaga viruset som har hamnat i det här sällskapet. Det är ju lite kul också. Jag vet inte om det är hån, jag tror det är lite skämt också. Gerlinek är jäkligt vass. Det är han verkligen.
Vi ska kasta oss in i att titta fram mot de allsvenska matcherna som spelas i helgen. Och redan på lördag då, alltså imorgon, så är det Örebro mot Sirius. Och vi börjar starkt med en rek från Daniel Olenklint. Vad har vi på den här matchen, Daniel? Ja, men det stämmer. Jag tror ju definitivt vi får se mycket mål här. APG erbjuder 1,60 på över 2,5 mål. Man kan till och med gambla och titta på över 3,5 mål. Men min rek gäller över 2,5 mål. Jag tycker att Örebros anfallsspel har höjt sig rejält när Hymmet kom in. Han är ju inlånad, gjorde ju mål direkt när han spelade för Örebro och har sett väldigt skarp ut. Han var avstängd senast mot Mjällby men är tillbaka nu. Det är ett klart plus för Örebros anfallsspel. Dessutom, Sirius, det är ju överlaget nummer 1 i allsvenskan. Väldigt offensiv fotboll. Stark offensiv med bland annat Vecka och en svag defensiv. Svaga på fasta situationer defensiv. Så att här finns det verkligen anledning att tro på mål. Över 2,5 blir mitt spel i det här mötet. Vecka gick ju upp på tredje plats i skytteligan. Nu senast när han gjorde sitt 10:e mål. Han passade till 1, gjorde 1. Men frågan är om han inte borde stå på 11 mål. För han passade ju i allra högsta grad också till Falkenbergs mål. Han gjorde en rejäl defensiv groda. Där han tappade bara ett katastrofalt läge. Det är ju en liten bild av Sirius det här. Man har en underbart rolig underhållande defensiv och plötsligt så ger man bort bollen som om det vore i en korpmatch. Så om vi säger att det blir många mål, vilka tror du vinner? Jag har en känsla för att Sirius har en hygglig chans här även om man spelar på bortaplan och även om det är konstgräs. Det är så starkt lag så att det är svårt att tippa emot dem för tillfället. Och då ändå har Örebro spelat lite bättre än tidigare under säsongen. Ja, men jag tycker att Sirius är det bättre laget här och det ser vi också i tabellen. Det skiljer ju en 8-10 poäng på de här båda och det är en rättvis bild av det styrkeförhållande just idag. Ja. Då går vi till söndagens matcher. Då spelar alltså Helsingborg hemma mot Östersund. Helsingborg har gjort det ganska bra senaste tiden. Östersund har också gjort det bra, Niklas. Så att, vilka kommer vinna den här matchen, tror du? Ja, man trodde väl inte att man någon gång under säsongen skulle sitta här och säga att det är två formlag som möts. när det är Helsingborg och Östersund som spelar mot dem. Men det är det faktiskt. Det är två formlag. Mm. Inte minst i senaste omgången gjorde man ju varsin remarkabel vändning. Helsingborg hamnade i underläge tidigt, 1-0. Efter att Gustav Nordin hade gett Varberg ledningen. Sen vände Helsingborg då på bortaplan genom att göra 3 raka mål. Det är ju väldigt, väldigt starkt i en känslig match, i en väldigt viktig match. Och Östersund då i sin tur gjorde ett kvitteringsmål mot Djurgården i, jag tror det var 91 eller 92 minuten på tilläggstid. Det är ju två lag som kommer med råg i ryggen. Skillnaden här är ju då att Östersund kan spela numera ganska avslappnat. Man är inte insyltad i någon jätteviktig strid i tabellen åt vare sig ena eller andra hållet. Medan Helsingborg då ju i allra högsta grad är det och måste komma väldigt skärpt och koncentrerat. Och det är väl ett skäl här att kanske tro lite mer på Helsingborg, även om det också kan vara en belastning det där. Vi vet att Mix Diskerud, som har gjort en jättefin säsong, allt bättre under säsongen i Helsingborg, är avstängd den här gången, vilket är ett litet minustecken. Men jag tenderar väl ändå att tro att Helsingborgs alltså viktighetsgrad i den här matchen, jag tror att Helsingborg kanske kan stimuleras av det. Och Olof Mellberg är ju bra på att trigga sina spelare vid rätt tillfälle. Därför har jag väl en liten känsla för Helsingborg här, men man är inte jättesugen på att investera sin samlade förmögenhet på att Östersund förlorar fotbollsmatcher. Så att, jämnt. Man får absolut fortsätta hylla Amir Asrafshan som gör det otroligt bra med detta Östersund sedan han kom in i laget. Vi har en match till då såklart. Det är Malmö mot Häcken. Daniel, det är en riktig god bit. Kan Malmö rycka här, tror du? Ja, det kan man lugnt säga. Den här matchen låg ju ganska jobbigt för Malmö med tanke på att man hade ju en Europamatch här under torsdagen. Men man kunde vila Toivonen, man kunde vila Brorsson till exempel. Och det blev ju en som ett träningspass när man vann en match med 5-0. Så att Malmö kommer med bra energi till det här mötet och ska givetvis gälla som klara favoriter. Häcken är dock bra nu, man var klart bättre än Elfsborg senast. Och Häcken bör gå för 3 poäng i det här mötet. Det är deras chans att haka på Malmö i titelracet. Skulle Häcken skrälla, ja, då lever allsvenskan. Ja, här avgörs ju allsvenskan, skulle jag påstå. Vinner Malmö den här matchen så menar jag på att loppet är kört. Då blir det SM-guld för Malmö. Däremot så vinner Häcken så kan vi nog vänta oss då en
en ganska tajt strid i höst. Så för fotbollens skull, om man ser det här lite neutralt, så vore det roligt med en Häckenseger. Mm. Malmö har ju, tycker jag, spelat bra fotboll, men ändå darrat lite poängmässigt. Jag tycker man har visat nerver på ett sätt som inte jag riktigt har trott i allsvenskan. Det har ju blivit en hel del poängtapp den senaste tiden. Nu spelar man jättebra ute i Europa, men i allsvenskan har det ju hackat. Så att, ja, jag tycker inte det här är någon given Malmö-seger en gång, även om det kanske lutar ditåt. Och ett oavgjort resultat kanske kan ses i Malmös läger som lite av en seger också, för att man håller Häcken bakom sig, eller? Ja, men jag tror man kan tycka det i det här läget. Normalt så tycker jag inte Malmö nöjda med ett kryss mot Häcken, men just som, till alla förutsättningar runt om, och Malmö har spelat lite täta matcher här och det finns, som sagt, poängmässiga skäl att inte torska, så... Mm. Det kanske till och med så att Malmö kan tycka det är okej med oavgjort. Mm. Och från då en ren seriefinal med topplagen, så går vi till Falkenberg som tar emot Hammarby. Hammarby som går lite knackigt, får man väl ändå säga. Niklas, vad är det som gör att Hammarby går så dåligt? Jag skulle påstå att det här är seriens två sämsta fotbollslag just nu som möts. Falkenberg ligger sist i serien och Hammarby har ju tappat allt. Det här är ett lag som är bortom allt självförtroende, bortom allt spelrytm. Som inte har någon vettig organisation. Det är kort och gott Bayern som vi är vana att se dem. De är väldigt mycket upp och ner. Man gör en och annan kanonmatch, och dessemellan så är det nerver och skakigt bakåt. Jag tror på Falkenberg i den här matchen. Av skälet att man måste vinna. Man har ändå en viss förmåga att gnugga in poäng när det som mest behövs. Det har inte Hammarby, och förresten så behöver man kanske inte poängen heller. För Europaplatserna är ju... borta, och något streck nerifrån ser man ju inte till. Jag känner lite mer för Falkenberg, men ja, det här är lag som har lite trubbel. Ja, det. Okej, vad tror du? Jag såg något odds på 4,80 på Falkenberg. Det är inga siffror som du brukar röra dig med, Daniel, men vad säger du om det? Är det rätt värde? Jag kan ju konstatera att det är ju en tung höstplan som väntar Hammarby. Säkert mycket vind också. Det är ju inte riktigt det de är vana vid. De spelar ju helst på konstgräs, Hammarby. Jag kan ju nämna att vår redaktör, han brukar alltid skälla på mig. Varför pratar du så lite om Hammarby? Men jag har ju hävdat hela säsongen att vi pratar inte så mycket om mittenlagen. Och jag tycker att Hammarby är ett mittenlag i år. Jag tycker det är en totalt överskattad... klubb eller förening för tillfället. Det verkar vara disharmoni. Kaklanicic ut och gnäller på tränaren. Vad har Kaklanicic lyckats med den här säsongen? Nej, Hammarby, det tycker jag är årets flopp, utan tvekan. Mm. Då tittar vi vidare på nästa match, och det är ändå två lag som är med där nära toppen i alla fall, och det är Djurgården som tar emot IFK Norrköping. Djurgården då alltså som åkte ut nu i veckan i Europa League. Kommer det att påverka deras möjligheter mot IFK Norrköping, tror du, Daniel? Ja, men det tror jag man kan lägga in som en värdering. Djurgården har ju spelat täta matcher här. Fick ju faktiskt kämpa där mot, vad heter de, FC Europa från Gibraltar. De har vann med 2-1. Herregud. Sen spelar man 1-1 borta mot Östersund. Östersund gjorde ett sent mål. Så blev det en tuff match mot Klysch som man förlorade med 0-1. Man har även en del mittbacksbekymmer. Igår hade man bara en frisk mittback. Så det finns problem i defensiven. Och Norrköping såg bra ut mot Malmö. Frånsett Nyman, som vi måste kolla senaste nytt på, han missar ju matchen mot Malmö, så ser det bra ut truppmässigt i Norrköping. Så att Norrköping kan absolut vara vinnare i det här mötet. Ja, det här är ju två lag som var tänkta att utmana Malmö i titelracet. Båda har ju failat lite grann, får man säga. Mm. Varken Norrköping eller Djurgården har någon riktig direktkontakt med mästartiteln. Jag tycker att totalt sett, om man väger samman hela säsongen, så är ju Norrköping det... bättre fotbollslaget 2020. Sen har ju Norrköping hittat en massa sätt att strula bort poängen ändå. Men med tanke på Djurgårdens tätade matchande här nu, det var ändå, det är torsdag och sen söndag då. Det är bara 2,5 dagar att ladda emellan de här uppgifterna, och dessutom ett negativt resultat, lite kanske tyngd av det, så delar jag Daniels uppfattning att det nog finns alla anledning att se upp för Norrköping här. Vi hade ju ett Norrköping som var fantastiskt tidigt på säsongen. Sen åkte ner en riktig... Det känns ändå som att de har kommit tillbaka lite grann och stabiliserat sig. De faller inte handlöst, eller hur? Jag har ju hävdat hela tiden, jag har sett många av Norrköpings matcher. Jag tycker att spelmässigt har man hållit en rätt så hygglig nivå hela tiden. Men poängmässigt så fick man ju makalöst dåligt utfall. Det gick som troll i alltihopa. Så att spelmässigt tycker jag att Norrköping är det bättre laget. Även om Djurgården också har spelat hygglig fotboll. Men jag tror ingen av de här lagen är riktigt nöjda med sin situation i allsvenska serietabellen. Jag tror de är lite light frustrerade båda två. Mm.
ett lag till då som är där uppe och kanske en av säsongens absolut positiva överraskningar, och det är ju Elfsborg som denna gång tar emot Roland Nilssons IFK Göteborg. Ja. Ja, vad tror vi om Elfsborg här? Ja, men det intressanta här är ju att nu gör ju då den allsvenska skytteligaledaren Jesper Karlsson sin sista match. Han har ju sedan en tid tillbaka skrivit på ett proffskontrakt, ska flytta till Holland. Men han har trots det fortsatt leverera. Han har gjort ett par mål även efter att han skrev på. Jag är lite tveksam med den här lösningen att man är kvar efter man har redan lovat att gå till någon annan. Men i hans fall har det visat sig vara bra för Elfsborg. Mm. Han har fortsatt leverera, och vi får se då. Det är en grandios möjlighet att göra en härlig avslutning då när man möter. Det är lite derby-feeling mellan Elfsborg och Göteborg. Även om det inte är samma stad, så vet jag ju att framförallt Elfsborg ser det här som att man har chansen att ge storebror på käften. Och i den här säsongen så är ju Elfsborg mycket, mycket bättre än IFK Göteborg. Jag tror just att Jesper Karlsson kommer att vara extra laddad här. Det ska vara väldigt roligt att se vad han kan uträtta den här matchen. IFK Göteborg krigar ju verkligen nu och ligger lite pyrt till. Har de några möjligheter till poäng i den här matchen, tycker du, Daniel? Nej, jag tycker att marknaden är helt rätt ute som har Elfsborg som klara favoriter här. Elfsborg är faktiskt bara 6 poäng efter Malmö FF. Vi vet att Malmö FF är kvar i Europa, vad det kan innebära i lite sämre fokus. Och har ju då även Häcken en tuff match här i helgen, så att chansen är såklart liten, men hoppet om SM-guld lever för Elfsborg. Så att tar man 3 poäng här, vilket jag tycker är bra chans, då hakar man på titelracet absolut. I synnerhet om Malmö tappar poäng. Vi har 2 matcher kvar att gå igenom, och AIK kommer ju stärkta såklart efter derbysegern mot Hammarby senast. AIK tar nu emot Mjällby på Friends Arena på måndag. Daniel, vad tror du om detta? Det var ju riktigt kul att se AIK i derbyt. Jag trodde ju riktigt mycket på AIK där, och även du hade ju rekommenderat spel på AIK där, Rickard. 3-0, det var inget snack om saken. AIK är klart förbättrat nu. Jelak har fått tid med laget. Mikael Lustig är en pådrivare på sin ytterkant, och laget kommer att gå starkt här i resterande delen av säsongen. Det ska vara en riktigt bra vinstchans hemma mot Mjällby. Jag har ju spelat på AIK några av våra senaste tokdubblar, och jag måste säga att när jag såg 2 gånger pengarna på denna matchen på ATG, så kände jag att jag kan inte motstå. Det blir min del i våran tokdubbel, Niklas. Så jag spelar AIK vinst mot Mjällby. Mm. Stora, starka, stolta AIK hemma mot en nykomling. Det är ju ett häpnadsväckande odds faktiskt. 2 gånger pengarna. Går inte bolagen till och med bort så här? Det är nästan för bra, va? Alltså sett till vad som skett tidigare på säsongen, så kanske man kan förstå det. Och Mjällby är ju inte dåliga, det är de inte. Men Nej. Den här matchen, jag känner att AIK har en vind i seglen, så att det ska nog gå bra. Togdubben, jag vet inte hur tokig den är när vi smyger omkring då med ett odds på 2 gånger. Men det jag tycker är tillräckligt tokigt. Jag själv är ännu fegare den här gången. Jag rekommenderar 1,71. Det gör att vi är uppe i 3,42 då totalt. Och vad är det jag adderar då? Jo, måndagens andra match. Och då är det Kalmar FF som spelar fotboll på hemmaplan. Jag vet inte om ni känner till det, men vi pratade om det förra veckan. Hur går det för Kalmar FF på Guldfågeln Arena då? Det går uselt! De är helt värdelösa på Guldfågeln Arena. På 2 år har de vunnit 1 fotbollsmatch där. Det var förra året mot Helsingborg. 1 enda hemmamatch. Man spelade hela allsvenskan med 15 matcher. Man spelade kval mot ganska svaga Brage. Nej, på alla de där 16 matcherna så vann man 1 hemma. Och hur har det gått i år då? Ja, då har man inte vunnit 1 enda match på Guldfågeln Arena. Ja, men säger ni har vunnit 1 på hemmaplan. Ja, det var premiären i år. Och den spelas på Fredriksskans. För då höll de på att greja med gräset inne på Guldfågeln Arena. Så 1 enda seger hemma på 2 år. Jag skiter i om Kalmar FF möter Varberg, som kanske anses som ett svagt lag, på hemmaplan. Jag anser att det är klar fördel Varberg att möta Kalmar FF på den här arenan som de inte alls gillar. Jag tror att Varberg vinner eller spelar oavgjort och skickar med 1,71 på icke-Kalmar seger. Jag känner mig nästan feg när jag tar det enkla spelet, men det är så det ska kännas när man lirar något bra. Ja, det är bra det. Så 1,70 gånger 2, 3,40 ungefär alltså. Ja. Och det är på kryss 2 då på Kalmar FF mot Varberg. Där har vi alla allsvenska matcher som vi ska titta fram emot. Vi har ju lite annat att se fram emot också. Daniel, vad är det du ser fram emot i helgen? Ja, men det är väldigt mycket. Vi kan ju till exempel börja i Premier League där Liverpool tar emot Arsenal. Det ser jag mycket fram emot. Barcelona gör säsongens första match. Vi vet alla turer med Messi där. Hur motiverad är han? Det återstår att se. Man möter Villarreal hemma. Och sen ska vi väl också se på Kulusevski-pojkar. Juventus åker ner till Rom. Kulusevski gjorde succé i premiären. Gjorde mål mot Sampdoria. Det kan han väl fortsätta göra. Det är väl en trevlig vana.
Det är lite intressant här nu. Juventus har ju ett fruktansvärt anfallsbestånd. Man har Cristiano Ronaldo. Man har Dybala som var årets spelare i ligan förra året. Man har nu handlat in Morata. Det är ju helt otroligt. Men jag har redan hört vad Cristiano Ronaldo säger. Vem vill han spela med i anfallet? Mm. Han vill spela med Kulusevski. Det är den som han tycker kan ge honom bäst förutsättningar. Den som han kan samspela bäst med. Det är inget dåligt betyg för en svensk 20-åring som för bara några år sedan spelade i pojklagsserierna. Wow! Det är häftigt. Alltså, hur ska de då få plats med övriga spelare? Jag menar, man kan inte lämna Dybala ut om inte han är skadad. Nej, man får ju hitta ett roteringssystem här och kanske ett spelsystem där man har tre anfallare på planen och där man då låter en av de här fyra S-en vila. Men det är klart, de här storklubbarna har vi lärt oss, de sitter på enorma trupper, enorma bänkar, men det är klart, det är väl ingen av de här fyra som tål någon längre session på bänken, utan det får man försöka få det så att var och en känner att, ja, nu får jag vila idag, men egentligen är ordinarie. Tricket är att få alla fyra att känna så. Mm. Men att Kulusevski är med i den rotationen, ja, med de namnen på likvärdiga villkor, det är ju någonting som även Jan Andersson borde uppfatta. Och det kan man väl säga då, det vi har sett av Kulusevski, vad tycker du? Tycker du att han kan ha en offensiv mittfältsroll, Daniel? Ja, men han är en klok spelare. Han kan spela både i anfallslinjen, han kan starta lite från en kant och han kan spela mer centralt. Han är så klok och så bra med bollen så att det finns många positioner man kan se i Kulusevski. Ja, alltså jag skulle säga så här, även om han gjorde en succépremiär, så skulle jag säga att det är den rollen som nog ändå är hans svagaste. Det vill säga han var ju ren toppforward den här gången. Han är ingen riktig toppforward, han är inte som bäst felvänd egentligen. Han är bättre som Daniel sedan kom in från kanten, eller kanske ännu bättre som tia offensiv mittfältare, skulle jag påstå att hans riktiga position. Att vara toppforward, det är inte Kulusevskis allra bästa bag faktiskt. Mm. Så kanske Kulusevski lite bakom Dybala kanske. Och Ronaldo. Då. Kanske, och serverar de lite bollar. Lyxproblem. Det kan bli några asspoäng på den också. Ja, det är fantastiskt. Vi gläder oss åt att det finns mycket fotboll att se fram emot. Och vi är tillbaka nästa vecka med Sverigemästarna. Ha det bra så länge.